Morgon, jag ska skriva på persiska. Den här är mitt eget modersmål som jag skriver. Vi skriver lite annorlunda än ni skriver, så från höger till vänster. Och vi har många andra bokstäver som ni har inte, och de ser helt annat ut, vet du. Jag är Mehdi. Och jag är 13 och jag ska fylla nu 14 på oktober. Och sen bor jag i Finland i en stad som heter Borgo, och det är nära Helsingfors. Så jag har 5 syster och en bror och mamma och pappa, så vi är 9 stycken. Här i Finland så har vi bott något 5 år, 6 år. Det var något 7 tror jag, jag var 7 när jag kom hit. Jag var lite, jag var kort, jag var så här kort, jag var inte så stor. Det minns jag bara. Alltså vi fick lov att komma till Finland, vi kom inte själv från att vi kom gående från olika länder, vi fick lov. De gav lov till oss att vi fick komma till Finland, vi kom med flygplan och allt sånt där. Det känns jättebra, jag tänkte bara på det, hur ska jag lära mig ny språk, att hur kan jag, när jag hörde på de språk där i mitt egen land, att hur det låter, så sa jag, nej jag kan inte alls lära mig, det är lite svårt. Jag tänkte sådär, att hur det är spännande, hur ska jag lära mig engelska eller svenska eller något sånt. Det är så att jag kommer från Iran, men vet du, min mamma och pappa, de är föddes i Afghanistan, och sen när de flyttade med mina 2 syster från Afghanistan till Iran, så föddes de andra, mina syster och min bror, i Iran. Och sen efter några år så kom vi hit till Finland. Sen när vi var till Iran, och sen när det var, alltså de i Iran, så det var mycket rasism. Man kan bo där, men vet du, om man är från Afghanistan så de retar och sån här, sen säger de rasism och saker, sån här, vet du. De är lite dumma mot afghana typer. Men hit i Finland så känns det jättebra till mig, så jag vill helst bo i Finland. Jag har sett min pappa sedan 5-6 år sedan. Det var så att de sa att jag och mina systrar och min mamma fick komma. Jag vet inte det. Men det är så där att han får komma, men inte ännu. De som bestämmer flyktingar, så det är de som bestämmer. Men vet du, nu när det har kommit så många flyktingar, så de bestämmer först de saker, om de får stanna eller de skickar dem tillbaka, och sen efter när de har skickat dem där eller stannat dem där hit, så kommer min, så vet du, pratar de med min pappa. Den här är jag och den här är min pappa. Vet du, när min pappa är din, så jag saknar bara honom, inte någon annan. Och mina familj, som mina kusiner och sånt här. Jag saknar bara dem, inte någon annan. Bara min familj. Och så jag kontaktade med honom på Skype eller något sånt här app, WhatsApp och Vibe. Och sen har jag ringat till honom och sånt här. Och sen mår han nu bra, han mår nu bra. Så han jobbar inte, han är bara i husen och sen han är ensam där. Min bror, han fyller nu 17 år. För oss så är det den viktiga för våra invånare där i vårt eget land. Så det är viktigt att deras familj är den viktiga först. För dem. Du frågar alla, så vad är den viktiga? Min familj. Alla säger först, min familj är viktig. Men. Så deras familj är mycket viktig till dem. Och sen är det, och sen de saker som de gör, så är det också viktigt till dem. Den jobbet som de gör, så de vill inte missa den jobbet, så är det viktigt till dem. Den jobbet, därför de jobbar mycket hårt, vet du, de där. Och sen den viktiga till dem är deras barn. Och sen vet du, när de gifter sig så får de barn, så blir det också jätteviktigt till dem. För mig så är familjen. Familjen är det viktigaste, inte någon annan. Jag ska bli. Ja. Om jag blir, så vill jag bli en fotbollsspelare, fotbollsspelare. Och sen vill jag bli också en polis. Jag är tacksam för att jag fick en sån här bra familj. Att jag har lärt mig 5 språk. Jag är tacksam för det. Därför det är nog många språk, inte något lite. Det är 5 språk. Och sen att jag har en bra liv, att jag inte har något dåligt liv. Och sen att jag fick komma hit till Finland. Jag är tacksam också för det. Mycket för det att jag fick komma till Finland. Och sen är jag tacksam för min mamma och pappa. När de har gjort så mycket i livet till mig.
att de har låtit mig växa så här, att få en sån här bra liv.